Ute på Slottsfjärden utanför Kalmar slott, precis utanför våra fönster, ligger isen spegelblank och det är lite romantiskt med folk som spelar, eller inte spelar hockey gör de inte, de åker skridskor och har sig. Det ser inte så issäkert ut med sådana här broddar och grejer man borde ha, eller vad heter det? Men det ser romantiskt ut, det kan vi säga. Vi har krypit in, släppt vinterkylan ute och sitter här och funderar lite kring vad som har hänt inom framförallt AI-spåret och annat. Vi har ju inte setts sen innan jul, så att det var ett tag sedan. Hur mår Anders Björby och Fredrik Ahlgren idag? Vi börjar med Anders. Jag mår bra. Hur mår du? Ja, men jag mår förvånansvärt bra också. Det är fredag förmiddag, vi sitter och spelar in det här. Jag och Fredrik ska ut på lite galej ikväll, så att det ser man ju fram emot till exempel också. Då. Fredrik då? Ja, det är bra. Men året har ju kommit med en så här käftsmäll i form av arbetsbelastning, känns det som. Både du och jag drog ju till lite sydligare breddgrader över julen, och det får man ju sota för när man inte hade de här klassiska mellandagarna att liksom sopa undan jobb. Mm. Så att det har ju faktiskt bitit en nu en hel del. Ja, men det är väl kul att jobba, säger de ju. Så att. Precis. Sen Fredrik, du brukar ju nörda ner i grejer. Nej, alltså. Ja, och så får man en sån här, får man 10 sms på rad om när du har gjort någon ny upptäckt och lite sådär. Och du har ju delat friskt på sociala medier. Du har blivit frälst, kan man nästan gå och säga väl, ja. På ett eller annat sätt. Vad är det jag pratar om? Precis. Man får vara försiktig med hur man använder orden där då. Men det är väl kanske ett sätt att använda det på då. Men det har ju inte så mycket med religion att göra. Nej. Å andra sidan, kanske någon tycker det också. Det går alltid att se saker på olika sätt. Nej, jag menar, vi har ju pratat länge här nu om hur man väljer att se. Nu tänker jag, vi pratar AI då, men det här är mycket större än så. Men tänker jag AI, så har det ju varit en cykel vi har gått igenom. Vi har vandrat ner i, alltså först upptäcka glädje, åh vad roligt, åh vad kul, åh vad man kan göra, åh vad spännande och så här. Och sen så, ja, någonstans där på våren, jag ska inte upprepa för mycket för jag pratade om det här innan, men då landade vi ju in i lite mörkare tankar, att tänka, ja, men ändå, vad kan det då hända om vi använder den här tekniken fel och man börjar liksom spela ut lite scenarier, och kanske är bra om vi reglerar det här och kanske ta det lite lugnt, så lugn ner nu, vi hinner inte med, och lite den där. Och sen har väl det tiden gått, vi hann ju liksom kravlas upp i detta och har liksom en lite mer sund syn på det hela kanske, att ja, men vi behöver nog ändå vara optimister, vi behöver se detta som ett verktyg som faktiskt är för det bra, och vi tror också det, jag tror personligen på att det är enkom bra liksom, utvecklingen framåt. Men så här, man har ju sin uppfattning, och jag har alltid varit teknikoptimist. Alltså, jag har alltid kallat mig det. Så. Och sen dök det upp lite trådar. Jag tror detta, den förlösande faktorn var, för jag har nog egentligen, detta har gått mig lite förbi, men jag lyssnade på Lex Friedmans podd med, han intervjuar den som ligger bakom Twitterkontot Beff Jesus, inte Jeff Bezos utan Beff Jesus. Och det har varit ett anonymt Twitterkonto under ett par års tid som då har, nu kommer jag inte ihåg namnet på han, Gueler, vi får, någon får googla under tiden. Jag lyssnade på det där, men jag kommer inte ihåg namnet heller. Nej. Två avsnitt tillbaka, tre avsnitt tillbaka Lex ungefär. Men då pratade det väldigt mycket om en rörelse, och det finns en rörelse som heter effective altruism, alltså att man tänker så här, hur ska jag använda min tid, mina pengar, min medel, om man säger så, för att göra maximal nytta i världen för så många som möjligt, om man säger så. Det är liksom effective altruism då. Och det här är ju, om man säger så, det finns ju många som tycker och tänker och har funderat på de här sakerna, och det finns ju många filosofer som skriver om det, och klassiskt exempel är liksom där att det kanske är det effektivaste sättet du kan, liksom, vad ska du utbilda dig till? Ja, men kanske ska du bli en Wall Street-kapitalist som tjänar så
äckligt mycket pengar som möjligt. Det kanske är det effektivaste sättet för dig att göra nytta i världen istället för att åka och vara en hjälparbetare i Uganda. Eftersom då kan du göra mer avtryck med dina medel. Alltså lite så här, att man, vad är det effektivaste sättet att göra avtryck? Hur den är, det här är då en effektiv, och denna idérörelse, om man säger så, är också en del som har varit väldigt negativa till, vad ska man säga, en accelererad AI-utveckling. Mm. Att detta, de här tankarna som kommer från från Tegmark och många andra då, de är också ganska väl beblandade med samma idébank där med effektiv altruism då liksom. Vi får tänka på mänskligheten nu liksom. Vad är det effektivaste sättet liksom att inte förgöra mänskligheten och ta det lugnt nu och vara försiktiga och så då. Men det finns en annan rörelse och den heter då, och det är ju ett spel med ord här nu, för att då kallar man det effektiv accelerationism. Så den kallas ju då IAC, den här rörelsen då. Och det är det som det berättas om i den här podcasten. Och man kan läsa mer om det på internet på olika ställen. Och det som är lite spännande med det här, det är att det finns liksom ingen frontperson. Det finns ingen webbsida. Det finns lösa idéer på många olika ställen, på bloggar, på internet. Det är lite så här. Men många framstående individer som ändå tycker till och liksom idé, det är väldigt, väldigt flytande liksom sån här idé. Men hela grejen handlar om att nu är det slut med att säga att teknik är problem i världen. Det är liksom så här, tekniken är det som har fört mänskligheten framåt. Det finns ett par stycken olika, så vi har det viktigaste av allt vi har då, det är vårt humankapital, alltså att det är alltså människor på planeten som skapar idéer liksom. Det är det absolut viktigaste resursen vi har. Och att teknik är det som frigör oss människor. Och det är liksom det är huvudtesen i det här då. Och att innovationer och teknik då behöver på något sätt också bara få växa fritt. För att alla typer av regleringar handlar egentligen bara om att man ska försöka stoppa den här utvecklingen som är odelat positiv då för mänskligheten. Saker, idéer som inte är fruktbara, som inte är bra, de kommer ju ut i ett samhälle liksom, för att det inte helt enkelt var en bra idé. Men då ska vi alltså inte reglera bort detta. Vi måste tänka fritt, öppet och ena med andra. Och inte börja med att vara rädda för tekniken. Så det handlar om vilket angreppssätt man har då. Så att om man kopplar den här rörelsen och det till AI, så är det, det finns en skrift som jag tycker vi kan lägga med som en länk till den här podden. Jag tycker den var en väldigt uppfriskande läsning, men det är Mark Andreessen. Han jobbar som en stor investment portfolio manager på A16Z, alltså A16Z, Andreessen Horowitz. Är samma person som faktiskt för 11 eller 12 år sedan myntade orden software is eating the world. Jag vet inte om någon kommer ihåg detta, men han gjorde en prediktion om att mjukvara är det som äter upp hela världen. Och hans tes då, för vi pratar om 12-13 år sedan, var att alla företag kommer bli mjukvaruutvecklingsföretag. Och vi ser ju att det är den här trenden vi har nu. Jag menar, även en klädföretag är ett mjukvaruutvecklingsföretag idag liksom. Man säljer kläder, men man bygger framförallt kanske mjukvara då. Vilket man kanske inte tror. Men hur den är. Det här är den tesen nu då. Det är att vi ska bara accelerera snabbare. Och det är det bästa vi kan göra för att lösa mänsklighetens olika diverse problem då. Mm. Och det är mer syn på hur man vill se utvecklingen framåt, snarare än ett recept på gör detta. Men en sak som är ganska tydlig där är att alla typer av regleringar, just vad det gäller AI där, det ska vi nog vara väldigt försiktiga med. Eftersom ett då, en reglering i ett land, eller ett, det har vi redan diskuterat, det kommer kanske vara lönlöst. Det enda du kommer göra är att dämpa, om man säger så, innovationsgraden i EU eller i USA eller vad det är för någonting. Två, du också får
de stora spelarna som redan är etablerade på marknaden att befästa sina positioner. Så det du gör är med regleringar i detta AI-sammanhanget då, är att ja, det är möjligt att de stora spelarna som redan finns där har tillräckligt mycket lobbyister och tillräckligt mycket, man säger så, utvecklade kraft och ena med det andra, så de kan skriva ett avtal med New York Times liksom för att kunna fortsätta eller vad det är för någonting. Men en liten spelare då blir lite åsidosatt. Så har vi inga regleringar så blir det mer fair play då även för nya fantastiska innovationer som kan komma upp då. Det är lite tesen i detta. Och att det inte ska vara rädda. Så här. För, och att den stora räddningen för mänskligheten är då en AGI eller liksom en bättre artificiell intelligens än vad vi har idag. Det är det vi ska se fram emot. Vi ska stå välkomna det här. Men de som är, om man tittar då på andra sidan, de som är för regleringar och sådär, det är ju för att hotet och risken är så fantastiskt stort. Om man jämför gärna med kärnvapen då, till exempel att vi reglerar kärnvapen för att det är en teknik som är för farlig för den enskilda eller de enskilda människorna att hantera på något sätt. Nu sätter man ju i IAC här, så sätter man ganska stor tilltro till marknadsekonomin och att låta marknaden styra det här. Så frågan blir då, hur ser du på, alltså faran här, den här stora överhängande faran, är den inte så stor och så kraftig att vi faktiskt måste reglera det här, eller räcker det att låta marknaden styra? Alltså jag ska inte säga att jag har inga svar, utan jag är bara otroligt inspirerad av det här idéverket. Så att nog kan jag väl också ändra mig, jag vill bara sätta en passus för det. Men jag tror nog att, alltså min uppfattning nu är nog att vi bör nog ändå vara försiktiga med regleringar. Det är min personliga uppfattning, högst personliga uppfattning i den här processen när man försöker tänka då. Just för att vi ska nog... Alltså faror kommer det vara, men hur ska vi kunna hantera de här farorna om vi inte har helt öppet för innovation? Helt öppet för att folk kan göra helt galna saker. Jag menar, titta på internetstat. Jag menar, hur många obskyra liksom trådar på Flashback finns inte? Och hur mycket dumheter har inte internet skapat? Som om lagstiftarna hade varit ännu mer liksom så här på hugget när internet skapades, så hade vi kanske aldrig haft väldigt mycket av det som vi sitter med idag. Men likförbannat sitter vi och klickar på en cookie-godkänn-ikon varje gång. Det är ingen som någonsin kan säga att det är bra. Och så det jag vill komma till är att nej, men det ordnar sig nog på något sätt. Jag tror att det ordnar sig, men det kommer komma helt obskyra grejer på vägen, men då får man liksom jobba med det. Men att vi ska kunna lagstifta bort eller reglera bort saker. Och jag tänker så här, det spelar nästan ingen roll om vi nu skulle komma överens över hela världen. Alltså att hela världen, alla länder i hela världen skulle så här, nu kommer vi överens om hur vi reglerar AI. Så här, vi är helt överens, det finns inga, så här, alla är exakt överens. Då kommer ju nästa fråga, Robin, det blir ju bara som en våt filt över hela världens... innovation då liksom. Så här, ska vi inte få hitta på vad vi vill? Och då kommer ju människor hitta på saker utanför den här regleringen. Så kommer det alltid vara. Så jag tror att man ska försöka vara med, styra det, accelerera så mycket åt den riktningen som man vill. Det är väl lite så man ska se det. Alltså, kör på full fart. Men se till att styra åt det hållet vi vill styra åt. Och sen så kör vi liksom. Det är det. Annars så kommer vi bli lite som någon sån där rörelse som är... Alltså det, motståndare till den här rörelsen är ju, kallas ju D-cells då. Det låter nästan lite så här som incels, men D-cells. Men the accelerationist då, som då vill stoppa utveckling och så då. Gröna, då det är lite så här... Det finns ju andra växlar och man säger så, andra delar i den här idépaketet om man säger då, som lite frisk luft, men också kanske inte helt kompatibelt med vad man tänker med den traditionella miljörörelsen då. Att hur ska vi nå till en bättre värld? Vi ställer
alla upp på att vi gillar vacker natur, vi vill andas frisk luft, vi vill dricka rent vatten, vi vill, alltså alla de här grejerna behöver man inte vara oöverens om liksom, mm. utan vi kan vara överens om att detta vill vi. Och sen kan man ha olika sätt att lösa detta då. Och då ett sätt är ju att, ja men gröna vågen, vi flyttar ut i skogen, vi slutar köra bil, vi liksom så här. Ett annat sätt är ju att vi gasar på så det stänker om det åt rätt håll. Vi satsar alla våra kort på att tekniken kommer vara det som ja, hjälper eller vad man nu vill göra, frälser oss. För det här handlar ju ändå om en inställning om någonting som, vilken väg vill vi vandra då? Och då skulle jag väl säga att jag ligger ju väldigt mycket hårt alignad mot den andra vägen där nu då. Att, och vi ska inte koka ner oss för mycket i miljörörelsen och så i den här podden kanske. Det är möjligt att vi kommer in till vattendelar och så tappar vi hälften av alla lyssnare med en gång, vad vet jag. Men det här är inte så annorlunda mot, alltså det här AI är en teknikutveckling som har, jag skulle vilja säga att ser man det med så lite kisande ögon och lite större sammanhang så är det nog inte så stor skillnad mot andra saker heller. Ja, spännande. Och du säger här då att resultatet av det här skulle ju kunna bli att helt crazy grejer byggs. Så det är ju en fin segue över till dig, Anders. För om vi tittar på LinkedIn, tittar på Facebook, följer dig på Twitter eller vad det kan tänkas vara, så du har varit sömnlös i stora delar av julen verkar det som, för att helt plötsligt kommer det, satt uppe i natt och sen så kommer det både det ena kreativa från det andra. Kan du inte ta oss igenom lite vad du har hittat på under de här veckorna? Ja, men det kan vi göra. Det var en lite märklig övergång från Fredrik, så det skulle vi kunna säga mer om, men det kanske återkommer. Ja. Vad har ju hänt? Ja, det har ju varit lite ledig tid egentligen, det är jul, så då får man nya idéer. Den 25 var ju julen över för mig, och man börjar tänka på Halloween igen. det finns två högtider för dig, det finns julafton och sen så finns det resten av året är det Halloween då. Ja. Mm, ja. Nej, vi satt och pratade några vid en lunch där, hur man kunde levela upp nästa års utställning. Och då tänkte jag, AI och interaktivitet, det var ju en sån där grej. Mm. Så jag byggde en liten pryl där man tar ett kort på sig själv. Och skriver ett meddelande och en mottagare och sådär. Och så får man ett reglage. Lite läskig eller mycket läskig. Mm. Och så trycker jag in allt det i en prompt. Som får ta hänsyn till vad nu ett reglage som mycket läskigt kan tänkas vara. Och generera ett meddelande och generera en bild baserat på den bilden som de precis tog. Blev väldigt, väldigt roligt faktiskt. Mm. Så började det. Mm. Nästa grej var jag tänkte, det var kul att kunna ta bilder. Så jag körde min crowd pleaser. När man föredrar, eller man har inför en föreläsning där folk sitter och de pysslar med sin mobil och plockar upp och sådär. Det är lite trist, eller kaffepausen någonstans sådär. Mm. Så då har jag en live-skärm där en liten ikon åker runt och tar kort. Och utvalda delar och långt där David Attenborough analyserar vad han ser i den fotot. Det är jättekul. Ja. Ja. Ja, det är några som har hört av sig om den faktiskt. Sen har jag julgransbelysning hemma. Och då tänker man på en gång hemautomatisering. Och det finns ju API-er då. Jag har en sån Homey hemma med ett API. Och så tänkte jag, det funkar ju så värdelöst, man säger till Siri. Mm. Släck, bygger lysningen i träd och den bara spelar jul på Spotify. Ja, exakt. Jag byggde en GPT-bot med och testade det här med functions. Alltså den kan trigga funktioner. Mm. Och så sa jag till den här functionen, så här funkar API-et. Och helt plötsligt kunde jag ställa frågor som, kan du ge mig alla enheter som kan visa färg? Ja, absolut. Bra, kan du sätta dem i olika färger så jag kan identifiera den jag har framför mig? Absolut. Och så du ser att den är framför mig i lila. Bra, jag väljer den som är lila. Kan du tänka dig havets färg? Sätt dig på den. Absolut. Kopiera färgen till de andra enheterna. Och helt plötsligt kunde man prata med hela sitt API och det funkade väldigt bra. Mm. Och även behålla en historik då, så den förstår vad jag håller på att prata om. Mm. Så tonalitet, språk spelar ingen roll liksom. Och det verkade slå igenom lite på LinkedIn, märkte jag. Det blev en väldig statistik.
Sen jobbade jag vidare lite med min, jag körde ju en debatt, det var väl innan jul då. Jag kopplade flera olika språkmodeller mot varandra. Så då satt och instansierade och så fick de sköta en debatt. Det drog jag vidare ett steg och tänkte det här med att om man, det finns ju en lek på engelska, att det är en telestration, jag tror att det är en look and tell eller rita och beskriva eller någonting på svenska. Mm. Man är två personer, en tittar på en bild och ska beskriva för den andra vad den ser. Och då tänkte jag, det kan vi också bygga med de här testamodellerna mot varandra. Så att en bild fick en karaktär, och till exempel i mitt fall Gollum. Titta på den här bilden och tänkte vad den föreställer. Och så sätter jag upp en annan GPT som spelar Jules Winfield från Pulp Fiction. Och så får de interagera. Gollum ska beskriva för Jules vad han ska rita. Och Jules får ställa frågor tillbaka. Och så jobbar de här två mot varandra tills de tycker att de är klara. Och då får Jules beskriva en prompt till GPT Dali då, som genererar en ny bild. Och så kan man jämföra dem. Mm. Och så lät jag den där bygga upp det som en show då, med en programledare och lite generera intromusik och outromusik och lämpliga Dali-bilder för att passa till showen och klippa ihop det. Och det blev lite kul också. Mm. Men jag tänker, vill man se de här grejerna får man ju kolla in på LinkedIn eller någon så här, GPT Sverige eller någonting. Ja, men precis. Jag kan länka till din LinkedIn helt enkelt, så har du det kanske där. Ja, men gör det. Där finns lite allt möjligt. Mm. Men det tänker, du jobbar ganska mycket nu med både API, men jag sett du jobbar rätt mycket med ChatGPT som, alltså fortfarande gissar jag, eller hur liksom ser din workflow ut liksom? Sitter du bara med API:erna och sen kodar du, eller sitter du med ChatGPT plus och kodar och bygger på API:er, eller? Jag skriver i princip till ChatGPT vad jag vill egentligen. Ja. Som jag, till exempel den här crowdpleasen, då började jag helt enkelt. Jag vill ha en live feed från en webbkamera på en publik. Jag vill ha en liten ikon som åker fram och tillbaka över den. Och så blev det lite kod. Och så jag vill att ikonen ser ut som en kamera. Och då blev det en kamera. Och sen vill jag att kameran tar slumpmässigt kort då. Ja, då gjorde den det. Man får liksom bygga på sig. Jag mer och mer använder ChatGPT till att skriva kod. Mm. Jag byggde ju förut ett API också som till en sån GPT-bot. Så att den kan kolla min kodbas. Så jag kan ju prata med kodbasen samtidigt och den kan slå upp i det. Och den använder du då också när du gör det här? Ja, jag börjar väl gå ifrån den för det blir för långsamt. Ah, okay. Tycker jag nu när jag börjar kunna min kodbas. Men 128K nu då? Jag tänker, alltså, det har ändå kommit lite uppdateringar. Nu, nog för att vi kanske hunnit nämna det, men det har ändå gått lite tid nu. Liksom. Jag har en egen uppfattning om det, men jag tänkte höra din så här. Vi har GPT-4 Turbo och 128K. Och hur ser det ut? Liksom, vad har ändrats liksom, i din workflow? GPT-4 Turbo finns ju inte i chatten. Den kan man ju köra via API. Okej, okay, det visste jag inte. Jag trodde det var samma. Nej, Nej. Så man är fortfarande begränsad med rätt mycket med token, så den glömmer fortfarande bort. Men jag uppfattar att det är lite buggigt till en del grejer att köra 4 Turbo. Jag har ju tidigare pratat om att jag märker att om jag sätter upp två olika bottar men i samma skript så läcker de lite grann till varandra. Så instruktioner som skickas till den ena börjar helt plötsligt dyka upp i den andra, och det är lite oroväckande. Det sker inte med någon annan modell, bara med GPT-4 Turbo. Så någon optimering på något sätt kör de. Sen är den också väldigt snabb. Jag gillar ju det här att generera dialoger. De bottar pratar med varandra. GPT-4 Turbo är väldigt pigg på att generera hela dialogen själv på en gång. Så den tar liksom över då. Och bara, nej men det här kommer alltihop, nu är jag klar. Lite för pigg på det. Och den är också ganska mycket mer svårflörtad att göra saker. Den är mer begränsad än GPT-4, har jag märkt. Bara en sån sak som att jag, min Whispering Pines, den prompten är ganska harmlös, genererar en radioshow på det här sättet. Det är totalvägrar GPT-4 Turbo. På grund av att oklart. Nej, okej, den bara gör det inte. Jag får någonting att det är oetiskt. Ja, okej. Mm. Men det har ändå varit ganska mycket. Jag tycker man ser mycket exempel på det här just med woke-heten, om man säger så. Vi har ju stött på det här lite innan då. Det finns fortfarande exempel på det där att den
det var länge sedan tror jag, där vi bad den berätta ett skämt om en man och berätta en skämt om en kvinna. Man gick jättebra, kvinnor inte och sådana grejer. Och det finns ju, jag tror det är liksom så här, be den berätta, ge mig ett skämt om en jude, ja det går bra så här. Och sen ge mig ett skämt om en muslim, nej det var inte så bra då. Och de här grejerna blir väl, om man säger så, jag tänker så här att när de jobbar med att lägga på alla de här typerna av det är liksom på köpet så kanske du får att den inte heller till slut genererar en radioshow för att nej verkligen så är det onekligen. Den har blivit väldigt begränsande. Jag har ju min lilla verksamhet poddindustri vid sidan om där jag genererar poddar baserat på PDF egentligen. Nu var det ett elbolag som hade en podd som en fil som skulle köras igenom. Både Claude och GPT-4 Turbo sa nej, vi kan inte generera saker baserat på sexuellt innehåll. Men det här är en rapport, en konkurrentanalys för ett elbolag. Ja, nu vill vi veta allt om det här elbolaget. Det är ju... Ja, precis. Jag försökt verkligen hitta vad det kan tänkas vara i den här som stör det, men det är mycket märkligt. Men jag får väl hålla fast i GPT-4 en stund till. Ja, nej men det var visst inte jag har nog levt i tron om att det var GPT-4 Turbo som rullade in även i, om man säger, ChatGPT plus. Men då jag kan fel, men jag tror inte det, för att den glömmer definitivt saker fortfarande. Ja. Ja, för det går ju, om inte annat går det ju att stoppa in rätt mycket material i en prompt numera. Det gör det, även på webbvarianten. Så... Mm. Ja, okej, då låter vi det vara där, för det ändras ju hela tiden och det är inte alltid helt självklart vad som ligger där, men det är ju ändå men det har hänt någonting, jag tänker det kan vara värt att nämna. Jag har inte hunnit testa det, inte för att jag tror att det är så mycket att testa, det är ju mer som en bra grej, men nu finns ju den här Teams-funktionen. Löser det den här frågan som alla, jag berättar vad det är och sen löser det frågan som alla lärare ställer hela tiden. Hur kan vi använda oss av ChatGPT på arbetsplatsen? Liksom, den löser väl dels det här att flera konton och de går ut direkt med att vi kommer inte använda din data för träning. Mm. Den är viktig. Sen är det ju GDPR-grejen också. Men det har de gått ut med att vad är det, den 15 februari så kommer de drifta europeiska servrar för ChatGPT. Mm. Så sker det under europeisk flagg liksom. Men Teams här då, det är kort och gott att man kan nu sätta upp en mer, istället för individuella konton som man betalar med ett kontokort och sådär, så kan man sätta upp det här i en mer enterprise-miljö på något sätt. Att ha en administratör som kan dela ut konton och sådär, och man kan ha delat. Och... Jag läser faktiskt ifrån den här, jag tänkte när jag gick in här nu på Enterprise Privacy Security och läser direkt ifrån, updated 10 januari, så bara... två dagar sedan då. Can OpenAI support my compliance with GDPR and other privacy laws? Yes. Alltså det, och sen är det ju en lång text efter då. Men det är så här, ja det kan de. Om du kör team eller enterprise. Så det uppenbarligen kan det där. Då ska man skriva in något sånt där DPA-form och göra något avtal då. Men alltså den är compliant i den meningen då. Mm. Sen är väl då som du sa då, servrarna kanske inte här då, men GDPR är väl okej även om inte servrarna här om man säger så. Mycket möjligt. Ja, GDPR, men sen är det hela datautlämningsfrågan kanske som är en annan fråga också. Och där är det väl struligt rent allmänt. Så att, Det är en sak som kör är att man kan bygga GPTs inom sitt team. Mm. Så den är tillgänglig för dem i teamet. Bra grej. Jag hade en litet konsultuppdrag igår, eller ett möte, för någon som hade skaffat Teams. De hade ett problem innan Teams så hade man GPT, och då har ju den till en person. Mm. Och man kan dela den olistan. Ja, man kan dela den, och det kan man göra internt nu. Men den verkar fortfarande vara låst till en person för att editera. Aha, vilket också innebär att om man kickar ut den personen så försvinner GPT:n, verkar det som. Det är lite skumt faktiskt. Mm. Det hade varit bra om flera kunde äga den tillsammans och editera den och uppdatera den och justera den. Mm.
Men ja, det borde ju vara en permission-grej bara som de bygger in i sin borde produkt. Vara det. Ja. Nu löste det så istället att jag la datat som de tränar med i ett API istället. Så får den hämta därifrån så kan alla editera datat i API-et. Just det. Ja, så Teams är bra grej kanske på sikt här i ChatGPT. Mm. Det har också släppts en GPT-store, va? Ganska nyss. Mm. Ja, just det. Jag tror inte att den har dykt upp i Sverige ännu för någon. Jag har den. Ah, eller store, du menar att den skulle vara att man... Men jag ser ju, absolut, jag är ju... Explore GPT's... Jag vet inte vad store innebär egentligen riktigt. Det låter som en butik, tycker jag. Nej, jag tror inte att det är som... Du betalar ju inte, utan du betalar ju med att du redan är plus subscription. Och sen när du använder den här så kommer väl en del av detta gå som tilldelning då till de som bygger. Sen har jag ju inte gjort någon. Du har ju gjort någon. Har du fått några pengar för den ändå? Är du rik? Jag har ju funnits sen i förrgår här, så tveksam. Ja. Det som är, så har jag förstått att modellen ska vara. Så du går väl inte in och köper detta som en app, utan nej, det är väl bara att man använder dem då. Ja, så har jag förstått det. Och då är den ju den meningen det. Öppen. Ja, just det. Men det är ett betydligt bättre sökgränssnitt får man ju åtminstone tillstå. Ja. Och det är uppdelat här på DALL-E till exempel, om man vill ha GPT för att generera bilder så finns det där. Ja, men det verkar ju rätt trevligt faktiskt. Får se om det här slår till skillnad från pluginen då. Men det här känns som att det har lite bättre berg. Det ska bli spännande. Vad var det första dygnet? 3 miljoner GPT som skapades och släpptes, tror jag. Så det finns väl en risk att man hamnar i gamla prutt-app API-träsk, eller prutt-app-träsket som vi såg på iOS en gång i tiden. Men det kan ju bli bra också. Det kanske finns en AI som tänker igenom det lite. Ja, några andra, det har varit, om vi tar lite korta nyheter, Sam Altman har gått och gift sig, så grattis säger vi till honom. Och samtidigt som han gjorde det så smällde Microsoft till med att gå om Apple som världens högst värderade bolag på Nasdaq då. Så att, grattis till Microsoft också då. Och det kan man väl tänka sig att det till viss del har att göra med just OpenAI, får man väl misstänka. Även om det finns annat också kopplat till Microsoft såklart. Jaha, hörrni, som sagt, jag har varit ganska AI-bortkopplad sista månaderna. Det drar igång lite nu. Jag får tacka för alla och Fredrik också. Vi har fått tillsänt oss en hel del litteratur här. Vi ska väl i någon form av ordning försöka avhandla alla böcker som har kommit in. Först läsa dem och kanske hålla någon recension eller något liknande i det här formatet. Och kanske också bjuda in lite av författarna till de här böckerna. Så få berätta om dem också. Så att mycket på gång på den fronten. Nästa vecka är det ju också nere i Malmö det här GoTo-eventet. Jag tittar på er två där uppe på översta raden lite extra. Vad har vi där? Mycket spännande gäster som kommer på plats. Online-event. Jag är där och pratar lite grann. Och jag är inbjuden. Det dykt upp lite grejer som gör att det finns en viss risk att jag inte är där just nu. som det ser ut just nu på fredag. Men spännande, men det där var väl ett utsålt evenemang, även om det är på online också. Jag hängde inte riktigt med, jag har inte varit riktigt i loopen på det sättet, men jag tolkade som att man kommer kunna ta del av det där online också, så det är mycket möjligt att det släpps. Jag har för mig GoTo's event just i Malmöregionen brukar sändas online, så att man brukar kunna anmäla sig, men nu var anmälan stängd i alla fall för att delta, men jag vet inte om det kanske är på plats just då. Ja, vad ska du prata om Anders då? Promptning har jag fått ett önskemål om. Kan man tänka sig att man får se lite exempel, att man kanske får se en crowd pleaser live, att man får... Jag har ju bara 7 minuter på mig, så det är ganska begränsat. Det räcker att köra den, det kommer gå hem. Ja, nej, jag tror att jag ska prata lite om, jag har ju en prompt som skedde Anders nu i jul om
hur man får GPT-4 att göra sånt som den är riktigt, riktigt dålig på att göra. Ja, okej. Okay. Mm. Lite det här... Liten cliffhanger runt, känner jag. Precis, går runt begränsningarna lite så. Ja, precis. Det stämmer. Mm. Och... Ja, men det blir nog det. Det blir nog det. Vi får se. Mm. Vi träffas ju på en pub i Malmö redan på måndag. Mm. Kan den heta Brewdog? Något sånt. Mm. Vid 20:30 så vill man komma och snacka AI så får man titta förbi. Ja. Och det behöver man inte vara bokat till nu så att det bara inte dröser in. Det verkar vara fritt att dyka upp. Okej, okay. Ja, bra. Härligt, och det finns länk i show notes här för den som vill veta mer och se alla spännande talare som är på plats där. Det är väl det som jag tror du och jag, Fredrik, har någonting på torsdag också här. Del 3 av AI-skola eller något sånt här. Just det. På något och vad ska vi prata om då, Johan? Nej, det har jag ingen aning. Det behöver vi fundera ut här nu, känner jag. Så att vi har någonting att lyfta där. För sen har vi nämligen Växjökonferensen också då, veckan efter där, tillsammans med Lina Manila också. Så att vi och då lita på tror jag vi ska köra lite mer workshop-stuket där. Det är en workshop på 45 minuter, jag vet inte riktigt. Vi får se. Det får bli en kreativ workshop, känner jag. Kanske... hitta på något. Det blir ändå roligt. Vi träffar, det är mycket roligt folk där på plats och det är ganska god energi och så. Det är ju en lärarkonferens. Så att den är rolig. Ja, hörde ni. Vi har ju sagt... Jag har en grej till ändå. Ja, men bra. Faktiskt. Anders, kör. Ja, vad härligt. Vi pratade ju för en massa avsnitt om könsfördelning. Ja. De som tittar på GPT. Jag tittade ju på den här ChatGPT Experts på Facebook. 7% kvinnor, 3% män. Så jag kollade upp den här statistiken i veckan igen. Mm. Och den är oförändrad. Ja. Men så är moderator i en svensk grupp, GPT Sverige också, ChatGPT Sverige. Ja. Där har vi 35% kvinnor. Ja, men du ser. Väldigt positivt att Sverige är så pass mycket större andel. Mm. För jag tror ändå att det är den största svenska gruppen om... ChatGPT och liknande tekniker. Åldersfördelningen var oväntat nog för annorlunda också. Okay. På GPT Expert så är det ju 25-34%. Det är typ 40% i 25-34 års åldern. Där ligger det runt 20% i Sverige. Utan den stora gruppen är 35-54 får man säga. Lite, det är egentligen två grupper men det är upp till 60% i intervallet. Så det är lite äldre och lite fler kvinnor i Sverige. Kul. Ja, men det var väldigt positivt, känner jag. Jag var lite rädd för att det skulle vara 7% i Sverige också. Ja, men vad bra. Intressant. Vi gillar ju att Sverige är bäst. När Sverige är bäst på någonting, då tycker vi det är kul att höra, eller hur? Det är positivt. Ja. Då behöver vi ingen reglering. Nej. Nej, det ska vi absolut inte ha. Det tycker jag inte. Hur ser man på IAC? Hur ser man på nationsgränser och nationalstaten och sådär? Jag tror att det här är nog en väldigt global känsla av världen i detta. Att vi blir ju nästan in på någon liten politisk spår här då, men alltså du ska kunna röra dig fritt i världen och se mänskligheten ska väl vara som en enhet, en unity liksom så. Mm. Den är inte speciellt nationalistisk skulle jag vilja säga. Anders, jag högg ju av det där. Hade du någonting att tillägga kring just IAC när jag bara derailade dig in till alla klurigheter du har hållit på med? Fredrik tänker du på? Nej, Anders. Jag hade bara tänkt om du hade något att kommentera kring det här med Fredrik, just IAC. Det har jag redan glömt. Ja. Men ja, jag kan tänka mig att Fredrik tilltalas av det. Jag har inte läst det så att minna det. Jag ägnar mig åt mina hack istället. Ja. Jag har börjat läsa manifestet. Jag har inte hunnit igenom hela ännu, men det är ganska trevligt skrivet. Så att jag tycker att det var ganska lätt att ta till sig. Och jag har lyssnat på podden också med. Och då ska jag försöka uttala hans namn här nu då. Guilliami Verdon, eller något liknande. Ja. Det finns en länk i show notes även där så att man kan själv bilda sin uppfattning och höra hur det ska uttalas på riktigt. Mm.
Nej, det är ju, jag kan väl rekommendera, jag tyckte det är en bra dos med, vad ska man säga, om man får en tegmarkdos, om man säger så, eller liksom den där, så är det här en bra dos åt andra hållet, och sen kan man ta ställning. Alltså man behöver inte vara all in på det ena eller andra hållet, men och sen kan man ju fundera på vilket sätt, vad är roligast? Så här, vad är det för, alltså vill vi gå runt och deppa? Eller vill vi bygga mot en bättre värld? Mm. Eller vill vi gå runt och prata om alla de här hemska problemen och hur hemskt är det i världen varje dag? Vi behöver ta hänsyn till problemen, men då ska vi med teknik lösa problemen och sikta framåt och accelerera. För mig är det ett så här, det känns mycket roligare som människa att leva i en sån värld om man har liksom den här positiva grundsynen att man ser saker som lösbara problem, och det finns ingenting som mänskligheten inte kan lösa. Ingenting. Det är så här, om vi lyckats sabba planeten ska vi fan om vi kunna lyckas fixa den också. Ungefär på den nivån. Jag fick en liten reflektion direkt här nu när jag hörde igen. Det känns som att det baseras på grundtanken att teknologi inte är ond. Så kan man säga. Men om man pratar om teknologin som en intelligens, så vet man det då? Ja, precis. Men då kan man kan vända på det här då. Det som är ont eller gott är ju bara någonting som ligger i the eye of the beholder. Mm. Det finns ju ingen fysikalisk egenskap om vad som är ont eller gott här då. Och målen här är ju att utöka. Alltså det går ju, återigen, det finns mycket i det här idépaketet då. Men ett är ju då att det ultimata målet för oss borde vara att utöka mänskligt medvetande så mycket som möjligt i universum. Och mänskligt behöver inte vara, alltså det kan vara intelligens. Vi kanske ska sprida intelligens i universum. Och återigen då ska man ju säga att det här är ett stort idépaket, men då finns det ju de som kanske menar att det är väl inget självändamål att det måste vara mänsklig intelligens. Alltså det är intelligensen som vi ska sprida i universum. För att då, ja, det dras in lite termodynamik och det ena med det andra. Det är återigen, det är ett stort idépaket och man kan se på detta på olika sätt då. Men det är som att, ja men vi ska öka entropin i universum. Och till slut kommer ju universum vi går ju mot värmedöden. Alltså nu... Är det ju inte inom våran livstid. Men jag menar, till slut så kommer ju universum gå mot en värmedöd. Vi kommer helt enkelt gå mot ett slut. Det finns ett slut. Mm. Hur ska vi se detta liksom i det stora hela då? Och då är det ju ut med människor. Vi ska vara 50 miljarder människor på planeten liksom. Det är bara att köra på. Sen ut i rymden. Bygg rymdbaser. Expandera. Ja. Använd mycket energi. Alltså vi ska inte spara energi. Det är inte genom att spara som vi kommer framåt, utan mer energi ska vi använda. Men det är klart, det betyder inte att vi ska bränna mer olja. Nej, absolut, precis. Inte. Utan och det betyder inte att man ska slösa energi heller, utan man ska inte läsa detta som the devil djävulen läser Bibeln här då, utan det handlar om att man vill ha en bättre värld, och att det finns olika vägar dit då. Kan man vara icke-överens om de vägarna då, men den här är ju, på sätt och vis är den ju inte politisk, det här manifestet. Det här handlar ju mer om en filosofi om vilken livssyn man tror är vägen framåt mot en bättre framtid. Sen finns det ju, det går inte att säga att alla regleringar är fel, inte ens om man tittar på det här manifestet. Alltså det är inte svart eller vitt. Men i AI-debatten, och det är väl kanske det man kan ta med sig från den här podden då, så tror jag det är en väldigt så här uppfriskande, för mig var det att läsa de här bitarna i det. För att även om AI är beskrivet med en sektion eller någonting i det här manifestet, så det handlar ju inte om AI, det handlar liksom generellt om teknikoptimism då. Men lyssnar man på Lex Friedmans podd där, så tror jag han dyker ner lite mer i AI-diskussioner. Men det här är väldigt kopplat till AI. Och tittar man på den här meme, för mycket i den här rörelsen bygger på memes då liksom. Och då är det ju en meme som sprids då, det är ju ett neural network liksom, som står det come take it under. Alltså det är lite så här, nu kör vi liksom. Eller en GPU
som är liksom stiliserad, liksom ett grafikkort, och sen står under come take it, och en annan är accelerate or die. Så det är liksom det är så här en meme-fabrik, men jag menar idéer, memes är ju idéer som får fäste och sprids. Det finns ju, det är intressant, alltså bara och att en sån här idé och andra idéer kan spridas på ett decentraliserat, liksom bara bubblande sätt på ett internet är ju rätt fantastiskt i sig. Ja. Spännande, vi kanske kommer få höra mer om detta. Jag misstänker att det kan bli en diskussion i vår Discord som ni också hittar som länk i show notes här om ni inte har varit där inne, och där finns det ett forum för de här avsnitten också av Teknik i Akademin som ni kan gå in och kommentera såklart och föra diskussionen där. Fredrik, jag har gratulerat både Sam Altman och Microsoft här, för jag vill gratulera dig också då till husköp, för det är väl dags för lite inflytt idag, va? Vi skriver papper idag gör vi, och sen flyttar vi till helgen. Sådär. Så vi har ett litet större, nyare, finare hus än vad vi hade innan. Ja, kul. Får vi se hur pigg man är här i helgen. Och du behöver väl flytthjälp, misstänker jag. Så att, får vi se. Vad man jag har inte vågat fråga dig. Du har ju dålig rygg, va? Sådär. Nej, det har jag inte. Det är bara när jag vill. Så att, får vi se om jag har dålig rygg på söndag. Nej, men kul. Det var kul att träffas igen här och komma igång lite efter årsskiftet här nu då. Vi får väl se när vi ses nästa gång. Nu händer det ganska mycket på den här fronten nästa vecka, så att vi kanske får hoppa över nästa vecka och så se om vi kan hitta en tid och samlas veckan efter det kanske. Mm. Med det får vi väl önska samtliga en fantastiskt underbar helg och ett gott nytt 2024 samtidigt. Ha det gott allihopa. Hej på er.